träffades 1967 på vår arbetsplats KF, men vi har jobbat där sedan tidigare, sedan 63. Vår relation till Slussen, den är ju som sagt då över 50 år gammal. Vi har ju sett mycket här från Slussen också. Vi har ju sett Vasa när det bärgades. Vi har sett kungen och drottningen när de gifte sig och åkte med slupen här över. Vårt tips för att hålla ihop under den här tiden, för det första var det ju att vi väntade med att skaffa barn, så vi planerade och gjorde roliga saker och lärde känna varandra ordentligt. Och sen alla resor, att vi har fått mycket egen tid. Det är tipset. Vi träffade 50 år sedan i Stockholm, husen Venigna. Och efteråt, jag lämnade Venigna och var med min fru. Vi säger till också att jag är från Peru och sjunger från Las Palmas. Och vi träffade i Stockholm. Och efter 4 månader vi gifte oss. Mm. Ja, våra hemlighet för att vara ihop 50 år, det var våra år kan min fru. Vi hittar på hela tiden nya saker och vi reser runt och sen vi har så kul med barnen och barnbarnen och det är därför att vi håller så här länge. Och hoppas jag att vi fortsätter att hålla länge ända som vi lever. Vi träffades på en dansrestaurang som heter Virvlen. Vi är ett gäng killar från Funäsfjällen. Ja, och vi var ju ett tjejgäng som gick då varje vecka uppe på Virvlen och dansade. För att där var ju killarna från norr som var duktigare på att dansa än vad killarna i Stockholm var. Så det var där vi träffades. Jo, jag vill ju påstå att jag har nog en ganska stor relation till Slussen. Dels så är jag ju mer eller mindre uppvuxen här på Söder. Slussen är ju en del av mitt hjärta. Hemligheten att vi har kunnat hålla upp så länge, tror jag att från början fanns grundförutsättningarna. Men vi delar ju väldigt mycket. Vi har väldigt roligt tillsammans och jag tror det är viktigt att man är öppen och ärlig mot varann och verkligen kostar på sig att ha lite roligt också. Livet är ju inte alltid en dans, men dansen kan ju få fortsätta. Även om man inte kan gå ut och dansa så kan man ju göra det fortsatt hemma. Just det här med att man ser till att det finns en gyllene stund i ens liv.